Det som besvärar mig med social cam och video och alla de här videotjänsterna som försöker ta Instagrams plats, det är att istället för att göra video vackrare så gör de video filare. Det finns ingen av dem som bevarar i närheten av den fulla HD-kvaliteten som du får med kameran i iPhone, och det tycker jag suger fett. Bu för det.